Jag har fixat en grej till Jesus. Som jag berättade om då under förlossningen så var det väldigt mycket djur runt omkring honom. Och nu är det inte så mycket djur längre då. Och det är ju bra det där med att få barn att känna sig hemmastadda då, med vanor och den typen av saker. Så då har jag gått och köpt. Ska ni få se. Här ser ni. Och det här är då en juligris. Vi ser här om Jesus barnet säger någonting. Det var ju ganska mycket eller vad heter det, djur där då. Och bland annat grisar var det. Gillar inte den? Nej. Ja, då får pappa byta den då. Men jag tycker den är jävligt fin här med nosen också. Ett gediget hantverk faktiskt. Ja, tjingeling då. Oj, oj, oj.